snart lite enklare kanske. Det finns ju faktiskt den här säsongen väldigt mycket fina, framförallt många företag som har fokuserat på just det här med spetsar, broderier och sånt som känns aktuellt. Och då finns det ju som till exempel den här som är från laredot.se. Den var ju väldigt söt. Ja, den är jättefin. Och den kan man ju faktiskt då använda vid ett annat tillfälle också om man inte vill lägga så mycket pengar. Mm. Och här har du en blå klänning. Ja, men blått måste man ju ha med ändå. Så om man då inte vill ha en vit traditionell klänning så kan ju den här vara väldigt piffig. Den var härlig. Ja, med paljetter och... Mm. Så att den känns ju som ett kanske ett roligare alternativ om man inte är så traditionell. Vad finns det för skor till då? Skor, många väljer ju skor med klack, att man vill komma upp lite. Och då finns det ju som de här från din sko, slingback, öppen tå. Mm. Någonting som många kanske väljer. Blir man sen, lång och snygg med precis. Öppna tå. Men sen finns det ju många också som kanske gifter sig, om man gifter sig på en gräsmatta och inte kan ha klack, så finns det ju söta som de här som också är från din sko. Ja, med dansvänliga. Med lite silvertå. Ja, dansvänliga. Glada fötter, glad brud. Ja, jättefint.